Nej men hallå där och välkomna tillbaka till ännu en filmrecension. Den här gången köper vi oss en kupé på Orientexpressen och får bevittna ett brutalt mord. Vem är den skyldige? Vad är motivet? Det här är Filmentusiastkanalen och detta är filmrecensionen på mordet på Orientexpressen. Så filmens titel beskriver egentligen kort och gott handlingen i filmen. Ett brutalt mord sker på Orientexpress-tåget från Istanbul till Calais och det är upp till detektiv Hercule Poirot att lösa gåtan och hitta den skyldige gärningsmannen. Detta är en ny filmatisering av Agatha Christies kända deckare med samma namn. Så i rolllistan ser vi Kenneth Branagh som detektiv Hercule Poirot och han är också då regissören för filmen, vilket man inte ser jätteofta i dagens filmer. Utöver detta är denna film packad med kända skådespelare. Vi tar dem från början till slut och lite grann presenterar dem så hur vi får lära känna dem mest under resans gång då. Så som jag nämnde så spelar Kenneth Branagh detektiv Poirot, Josh Gad spelar assistenten, Johnny Depp spelar gangstern och Olivia Colman spelar hembiträdet. Sedan har vi Daisy Ridley som spelar guvernanten samt Leslie Odom Jr. som spelar läkaren. Marwan Kenzari spelar konduktören tillsammans med Judi Dench som spelar prinsessan. Missionären spelas av Penelope Cruz och professorn spelas av ingen mindre än Willem Dafoe. Sedan har vi Michelle Pfeiffer som spelar änkan och Tom Bateman som porträtterar ägaren. Sedan är det Sergej Polonin och Lucy Boynton som spelar greven och grevinnan. Och slutligen Butlern som spelas av Derek Jacobi och Manuel Garcia Rulfo som är försäljaren. Så till slutfasen av denna recension så tänkte jag ta upp vad som är bra och mindre bra med filmen. Och eftersom jag är en väldigt positiv person så börjar vi med de negativa aspekterna. De negativa aspekterna är att den är ganska simpel handling. Det har inget direkt djup i berättarformen. Det är inte så mycket överraskningar i handlingen heller. Väldigt uppenbara scener och händelseförlopp. Har man sett de äldre filmversionerna så är det inga markanta skillnader när det kommer till handling och slutet. Filmen börjar ganska segt också och får svårt att dra in mig i handlingen direkt som tittare. Det tar säkert 30-40 minuter av speltid innan jag börjar komma in i handlingen riktigt och bli familjär med händelseförloppet. Och då kommer vi in på de positiva aspekterna. Detta är en väldigt vacker film. Miljöerna och känslan av att vara en del av mysteriet, det stärker filmen tycker jag ändå. Man får väldigt atmosfärisk och lite hemtrevlig känsla känner jag när man befinner sig inne i de olika kupéerna och vagnarna under speltiden. Skådespelarnas rollprestationer är också väldigt solida, speciellt Kenneth Branagh som detektiv Poirot. Han är utmärkt tycker jag. Musiken är också bra och framhäver mystiken i filmen och förstärker detta väldigt bra. Så jag skulle absolut rekommendera folk som sett tidigare filmatiseringar eller som läst deckaren av Agatha Christie att se filmen. Och det fångar ens nyfikenhet tycker jag absolut. Gillar man deckare och mordmysterier i allmänhet så är också detta en film för dig. Solida rolltolkningar av alla, speciellt som jag nämnde Kenneth Branagh som Hercule Poirot. Dock framhäver filmen inga stora överraskningar som jag sa tidigare till handlingen. Det är ganska uppenbart oftast. Långsam start lite också. Som gör att mitt intresse tappades lite i början där. Så mitt slutbetyg hamnar på ändå en stark 3 av 5 möjliga. Så detta var min recension på 2017 års tolkning av mordet på Orientexpressen. Tack igen till alla som har sett denna recension. Glöm inte att klicka på gilla-knappen på kanalen och även på Facebook. Och prenumerera på min YouTube-kanal. Lägger in alla länkar i klippets beskrivning nedan sen, så ni behöver inte oroa er. Så tills dess, ha det bra så länge, så ses vi mycket snart. Au revoir, mes amis!